Vad ska jag välja för bilfinansiering? Privatleasing eller billån? I allt väsentligt är leasing samma sak som att hyra en bil. Med ett billån står du som ägare för bilen. Den vanligaste avtalstiden för privatleasing är 36 månader. Med ett billån kan du välja en avtalstid mellan 12 till 84 månader. En av fördelarna med privatleasing är att man inte behöver betala någon kontantinsats. När du väljer billån betalar du 20% kontant eller mer enligt konsumentkreditlagen. Din Skoda har ett bra marknadsvärde även efter kontrakttidens slut. Restskulden följer bilens värdeminskning, vilket ger dig en lägre månadsbetalning och möjlighet att byta till ny bil oftare. Du behöver med andra ord inte betala av hela bilen, utan det räcker med att du betalar en del av den. Med privatleasing betalar du en månatlig leasingavgift baserat på hur bilen används. Leasingavgiften påverkas bland annat av vilken avtalstid du har valt. Leasingavgiften som du betalar per månad påverkas även av körsträckan. Därför är det viktigt att planera hur mycket du tänker köra med bilen. Månadsbetalning för ett billån beräknas utifrån amortering och ränta. Du behöver inte betala av hela bilen, utan det räcker att du betalar en del av den. Storleken på restskuld styrs bland annat av avtalstiden. Din Skoda återförsäljare hjälper dig med en beräkning av en restskuld som hamnar på en realistisk nivå. Månadsbetalningen för ett billån påverkas även av storleken på kontantinsats. Ju mer du betalar kontant, desto lägre blir månadsbetalningarna under kontraktstiden. Vi erbjuder möjligheten att säga upp avtalet i förtid mot en uppsägningsavgift. Du kan när som helst lösa billånet utan uppsägningsavgift om du väljer rörlig ränta. Övermilsdebitering tillkommer om du kör fler mil än vad som står i leasingavtalet. Därför är planerad körsträcka viktigt att tänka på när du privatleasar en bil. När du väljer billån har du inga begränsningar på hur många mil du får köra. Eventuellt onormalt slitage debiteras extra utöver leasingavgiften när du lämnar tillbaka bilen. Därför är det viktigt att du tar väl hand om den. Med ett billån betalar du ingen avgift för onormalt slitage, men det påverkar givetvis bilens andrahandsvärde. Du som privatleasar en bil slipper restvärdesrisken. Eventuellt överskott mellan marknadsvärdet och din restskuld vid kontrakttidens slut tillfaller dig.
Efter avtalstiden återlämnar du bilen till din Skoda återförsäljare. Du behöver inte fundera över bilens restvärde eller att sälja den. Efter kontrakttidens slut kan du välja att förlänga ditt billån, betala din restskuld eller byta till en ny Skoda.